sprinten. Det är startlistan i dagens jaktstart. Anastasia Kuzmina går ut 10 sekunder före Ingrid Landmark Tandrevold. Och sen 13 respektive 22 sekunder efter går de båda svenskorna ut. Hanna Öberg och Mona Brorsson. Vi har ytterligare två svenskor i fältet. De kommer lite längre ner med startnummer 42 och 43. Linn Persson och Anna Magnusson. Åkte bra på sprinten men hade det tuffare på vallen. Och det kommer att bli tufft på vallen idag också, Björn. Du var nere på inskjutningen. När man står här uppe på läktaren så känner